välkommen till Umeå och Torén Arena för match i damernas superliga mellan Team Torén-gruppen och IFK Lund. De här startande spelarna som inte är med. Och har vi matchens första mål och det är ju Dybner som får det. Och det är bra inspel. Almsnoden, Kajsarm. Alm med fart, bryter igen på egen hand så kvitterar hon till 1-1 Kajsar. Från jätteläget att gå ifrån till 0-2 så har vi istället kvitterat till 1-1 här i Torén Arena. Alm sätter hotet, Kajsar trampar in, får läget och sätter hon dit den i bortre. Kajsar gör sitt andra och Torén-gruppens andra mål för matchen 11-18 in i den första perioden. Alm vänder runt. Får en yta att gå på. Kajsa Alm sätter sitt tredje mål för dagen. Kajsa Alm alltså. Kippeli bryter den. Släpper den på Vibron. Emily Vibron bryter in. Remason kommer upp stort men på returen så är det Emily Vibron som gör målet. Oruksvärd. Svärd igen. Och nu går det undan här. Sandra Boris Svärd sätter 5-1. Selin kommer upp i höga slottet och hittar en frislagsvariant. Man gör nästan en växel där. Kippele. Kauppi, Vibron. Det är krossen från Vera Kauppi som hittar över till Emily Vibron som gör det svårt för Lund och för Birgersson i målet. Då har vi Vibron som sätter sitt andra mål. Baket av Torén-gruppen, snabba spelet där som hittar Vibron på den sovande sidan och man sätter 8-1 periodens andra mål. Läge för Nilsson, Nilsson med friläget, Nilsson håller i. Joelsson hittar första krysset. Sofia Joelsson prickskjuter in 9-1. Alm igen, Alm på ytan. Det letar sig in Kajsa Alm. Sätter sitt fjärde mål för dagen alltså. Rosenqvist har läget. Jagas av Ola Kauppi men sätter dit en snyggt och de chippar in där i bortre. Emily Rosenqvist redan efter 15 sekunder. Svärd söker Kauppi på bortre men bollen letar sig i mål. Det är Sandra Boris Svärd som gör målet. Ögren, Vibron. Då har även Emily Vibron satt sitt fjärde mål. Hon sätter dit 12-2. Brytning där och jätteläge nu, friläge för Malund. Vacker dragning på Vera Kauppi. Nu på Vibron igen. Ona Kauppi bryter in. Rennie Birgersson, hög klubba tänkte jag säga, men ett motslag. Man dömer mål, jag håller med. Selin, ribban och den. Vibron. Håller i och skjuter in 15-2. Veckor där ljudet slutsignalen och säkert ska få med oss de båda tränarna.